Då ska det handla om den svenska NATO-ansökan. För idag så var representanter från Sverige och Finland på plats i Turkiet för att försöka hitta en lösning på NATO-bråket. Mötet mellan en av president Erdogans närmaste rådgivare och den svenska representanten Oskar Stenström hölls bakom stängda dörrar. Närmare än så här kommer vi inte när Sverige och Finlands delegationer anländer till Erdogans presidentpalats här i Ankara för samtal om Turkiets reservationer om de nordiska ländernas NATO-ansökningar. Vi får också höra från den svenska företrädaren Oskar Stenström att han inte kommer lämna någon muntlig kommentar. Ett tecken på hur oerhört känslig den här frågan är för Sveriges regering. Någon som vill prata är Ahmet Berat Çonkar från regeringspartiet AKP. Han menar att utgången för de pågående samtalen beror på Sverige och Finland. Bu İsveç'in özellikle ve Finlandiya'nın hükümetlerinin tutumuna bağlı. Eğer bu konuda Türkiye'nin ortaya koymuş olduğu haklı beklentileri net bir şekilde karşılarlarsa bu hızlı hallolur. Eğer o şekilde davranmazlarsa da tabii ki mümkün olmaz diye düşünüyorum. Türkiye İsveç NATO içinde görmek istemiyor mu? Özelde öne farklı bir tutumumuz yok. Sadece şartlarımız var ki bu şartlarda Türkiye'nin milli güvenliğiyle ilgili konularda halel getirmemesi, Türkiye'ye zarar vermemesi. Yoksa bizim İsveç'e yönelik politikamızda herhangi bir özel karşıtlık yoktur. Ja, det Turkiet vill ha, det är ett skriftligt avtal med Sverige och Finland. Och så här kommenterade idag statsminister Magdalena Andersson de pågående samtalen med Turkiet. Vi kommer naturligtvis gå igenom och titta, diskutera den listan, men också försöka reda ut en del oklarheter som har funnits i det som har skrivits i media och också påståenden som har kommit från olika håll. Var någonstans Sverige skickar biståndspengar till exempel. Också var att Sverige ju, ja, vart vi säljer vapen till exempel, där har det funnits en del oklarheter och det är ju enkelt för oss att förtydliga detta från svensk sida. Ytterligare ett fall av apkoppor har bekräftats i Sverige, det här skriver Folkhälsomyndigheten i ett pressmeddelande. Personen som har bekräftats smittad är boende i Västra Götaland, uppges må väl och vårdas inte på sjukhus. Det här är det andra fallet av apkoppor som hittats i Sverige. Storbritanniens premiärminister Boris Johnson har idag tagit emot en rapport som utrett festligheterna som ägde rum på Downing Street under coronapandemin. Rapporten slår bland annat fast att regeringen brustit i ledarskap och att det har funnits en kultur av att bryta regler. I want to begin today by renewing my apology to the house, to the whole country for the short lunchtime gathering on the 19th of June 2020 in the cabinet room. During which I stood at my place at the cabinet table and for which I received a fixed penalty notice. And I also want to say, Mr. Speaker, above all, that I take full responsibility for everything that took place on my watch. Länsstyrelsen i Västra Götaland uppmanar omkring 1500 markägare att bekämpa den invasiva växten jättebalsamin på sina tomter. Anledningen är att jättebalsaminen ställer till stora bekymmer för andra växtarter. Och att låta den växa i trädgården är olagligt om man vet att man har den där. Det farliga med den är just att den blir alltså 2,5 meter ungefär. Den skuggar allt annat. Där den får lov att växa så tar den över helt ganska fort. Vilket gör att andra växter helt enkelt inte har möjlighet att växa där. Så den är ett stort hot för biologisk mångfald. Det är olagligt att låta den växa. Om man vet att man har den i trädgården så måste man ta bort den. SVTs Uppdrag granskning avslöjar idag en härva med misstänkt korruption och bordellbesök inom ett av världens största säkerhetsbolag, nämligen svenska Securitas. Securitas har idag en omfattande och en högprofilerad nivå på sina uppdrag i Sverige och de jobbar bland annat för polisen och försvaret. Uppdrag granskning har kartlagt flera nyckelpersoner inom Securitas. En toppsäljare och en av bolagets högsta chefer i Sverige. Spåren leder bland annat till en förtäckt bordell i Spanien. På hemliga inspelningar framgår vad Securitas-männen själva har gjort här. De är det till den där i 2 månader. Man kan sitta allt land. Det är som en traffic.
Källor till Uppdrag granskning säger att Säpo betraktar den högt uppsatta chefen som en direkt säkerhetsrisk eftersom han har tillgång till känsliga uppgifter om den svenska militären. Securitas har nu startat en intern utredning och avskedat säljaren och chefen. Den typen av beteenden är fullkomligt oacceptabelt och inga individer som har det beteendet